Also wir starten. Snella! Oh ja. Snälla kom in och hjälp mig, jag håller på med Jonas, fattar ingenting. Jag vet inte vem han är. Det är lugn och ner. Kolla, snälla, gör vad du vill. Betala. Det var bara på låtsas jag slog dig. Men du gjorde det bra. Du får... Ja, Linda heter jag. Det är så... Nej, det heter jag. Vad heter du? Sant. Linda heter jag. Jag bryter det här. Jag har inte. Ja, jag tog med mig ett gammalt proppskåp här. Förlåt. Jag tog med ett litet proppskåp här som farsan skickade med. Förlåt. Jag tog med ett litet... Vad sa jag proppskåp för det första för? Kom igen nu! Ett litet proppskåp. Men vad fan! Jag visar respekt! Jag gör det själv! Du borde gå hem med honom. Hallå! Ja, en ljuddämpning, sa det! Over! Den är svår den här, men den är tuff. Nu tar vi den. Märker du någonting? Fan! Men du ska... Fear of the dark. When... Ja, det är bra. Fear of the dark. Det tog en lite för långt från, va?